Hejsan, välkomna till en ny video och idag är vi inne på Gabriels värld. Visst, Gabriel, visst, vi är bra. Och senaste avsnittet, vi blev tvungna att radera det, så vi är väldigt ledsna. Det var bara för min lilla syra kom vi pratade. Men vi säger i alla fall att vi gjorde en farm i förra avsnittet. Jag kan visa den. Så jag kan visa det. Den ligger här borta. Kanonkula! Det kommer ligga massvis av trä. Här är den. Den är inte så stor, men fin. Vi planterar. Senare kommer det vara fullt med trästockar på världen. För jag låter dem bara ligga, för jag kan inte plocka upp dem. Du menar träfrön? Och trästockarna, för jag kan inte, jag är full. Då tar jag upp dem. Då är jag typ se, alltså timmerhämtaren. Ja, och jag är den som hugger ner. Ja, du är skogshuggaren, jag är timmerhämtaren. Så då kommer jag kommer slänga i ett sten i öppnet. För att jag har så mycket. Det är bra att man hugger ner träd. Ja. För många djungelträd. Varför? Om det är för många djungelträd, då är det bra att man hugger ner dem. Det är inte bra med djungelträd, för då kan bli spannas det för mycket creeper, för de spannas i djungel, har många hört. För att de är gröna och de försöker mest kamouflera sig. Så det här är det bästa stället för creeper och spindlar att vara i. Och skelett. Jag är också här för en liten beskyddare. Jag tror att den kommer dö av min eld. Ja, det kommer den. Har du plockat upp lite av mitt trä? Ja, det har jag. Jag har inte sett alla träd du har huggit ner. Inte direkt alla, men många har jag sett. Där är jag med. Där är du. Jag drar också upp alla träfrön. För det är tillfälligt om vi hugger ner alla trän i världen förutom de vanliga. För vi behöver, ibland behöver vi... behöver bara djungelträstockar, det är det vi använder. Inga andra. Jag har 59. Fem till så har vi en ibland stack. Ibland blir vi tvungna att hugga ner vanliga träd som vi kan göra. Tunna att göra till majbrasan. För här, det här trädet är alldeles i vägen. Det har för många grenar också. Jag kommer stå här och hugga. Plus den hälften djungel. Och den har drankor. Har du några grenar? Den har block kvar. Vänta, jag åker lite högre upp här. Jag hugger lite. Du har ju trä på dig. Du kan du plocka upp. Bara en hel stack. Jag kan inte plocka upp mer. För jag är full. Jag tänker gå till ett tjockt djungelträd. Ja. Varför flyger det där? Det har ju vi undrat många gånger. Ja, det är en trästock ser jag där. Du får plocka dig till en. Jag plockar mig till en. Jag ser en spindel. Då dödar jag den. Jag följer mina trästockar så jag blir skadad sen. Där är trästocken. Här kommer det regna en trästock. Mer regnare.
En till regnad. Nu hugger jag mig ner. Aj. Där är du, spindel. Upp. Bra, hittar du inte den innan? Nej. Det är en till spindel lite längre bort. Skogsugger den tar matpappos här uppe. Så får han äta lite grillad fisk också. Det jag hatar med spindlar är att de låter äckligt. Plus de är jobbiga för de klättrar över murarna. Där är ett djungelträd som inte ens har blivit helt. Men det är det vi hittat hela tiden. Jag är här för att tugga ner det. Här är det. Och jag har gjort spindel. Nu. Döden. En spindel anfallde mig utan en anledning. Det är kanske för det är mörkt område. Jag tycker inte att det här är så mörkt. Nej, men det börjar bli natt. Inte för mig. Ah! Aj. Då får jag hugga ner. Har du kan batteriet gå på ljuden också? Nej. Kan jag få en fackla? Jag har en fackla. Två. Eller? Ja, här två. Så han är egentligen vi skulle ha till farmen. Har du huggit ner hela det där djungelträdet? Nej. Du ska fila. För att du ska fila ner? Mm. Jag kommer göra så här. Aj, Lua. Aj. Jag kunde nästan åka upp. Jag vet inte hur man kan åka upp. Hur? Så här. Jag får plocka upp. Du får hugga det där trädet så letar jag efter något annat så länge. Mm. Så behöver jag den här. Och här är det en gren. Jag måste kolla om det är någon mer stock. Hej, jag har en sax. Du har spindel. Jag kommer dö. Jag brinner. Varför skelett skjuter nu? Det slutar inte. Skjuta. Jag kommer dö. Han dog. Framgång till det. I alla fall, det har kommit ta lite tid att hugga ner det här trädet. Nu är spindlarna ute på jakt. Visst. Mm. Det är därför jag retirerar från en drottningsspindel. Hur stor är den? Jättestor! Nej, du ljuger! Men det kan finnas det, men det är inte så ofta man hittar så. Nej, för du har ljugit om bävrar. Nej, jag har faktiskt blivit biten av en. Det är sant. Som du börjar brinna av. Jag vet inte om jag blev biten så jag börjar brinna, men jag har blivit biten av en, ja. Det är sant. Mhm. Åh nej. Yay. För jag gick in i boet och blev jag biten. Man kan inte se dem bara för de är så himla små, men de kan bitas. Man kan inte se dem, men de bits ändå. Man märker inte vad de är, för de är så små.
Nej, inte de vuxna. De kan man... Men det är inte så ofta man hittar de vuxna. Bara för mamman hade lämnat sina ungar. Så de började bita mig. Ungarna. Ja, för hon har ju lärt om karate. Jag råkade döda en unge, tror jag. Nyss. Nej, förut, tror jag. Jag hörde det. Ja. Varje gång jag skjuter en fiende så blir jag skadad. Typ, så när jag slår den med min spade så blir jag skadad. Här, kolla. Nej, men jag skjuter dig då. Du blir skadad. Mm. Inte hårt, sniper. Inte. Ska vi kolla om jag tar en fall där med kärp och förfrån? Du tar, men du skadas mindre. Ska vi kolla hur stor fall där med? Mm.